Nu ska jag sätta upp en liten mocktail. Börjar först med en kallbryggd juice jag gjort. Med ananasjuice. Sen har jag tagit till med coconut och mango-te. Tre påsar med en liten juice in i kylskåp. Tar ut dagen efter och tar den här färdig juice. Nu ska jag ha den. Med lite popcornspetta. Kokosgrädde. Då har vi en jätteliten mocktail redo att servera.